ett, två, kör. Starten har gått i lopp 6, V65s fjärde avdelning. Bra öppning från springspårets nummer 6, Vicks Homeline, som dyker till ledningen fram som tvåa, nummer 7, Moonice Gold. Startgalopp är det för nummer 5, Stamina Rips. Ut i andra spår söker sig nummer 2, Glamour Cheval, som är ute efter täten för sin körsven Johan Svensson, är på väg upp utvändigt, nummer 6, Vicks Homeline. 6, Vicks Homeline i ledningen, upp utvändigt nummer 2, Glamour Cheval. Tvåglar Morcheval trycker vidare i andra spår och har ett övertag, är på väg att överta ledningen från nummer 6, Vicks Homeline. Fram som trea, nummer 8, La Habana Club från bakspår, kommer snabbt angrepp från nummer 10, More Feeling, så kommer hastigt här i tredje spår, nummer 10, More Feeling. 10, More Feeling, sköljer hela fältet här ute på långsidan och är på väg att överta ledningen. Ny ledare nummer 10, More Feeling. Första halvvarvet öppnades på en 20,0. Upp utvändigt More Feeling då, nummer 11, Volmer Chermer. Sedan har vi där bakom som tredje häst, två Glamour Cheval. Finns i rygg på ledarna nummer 10 More Feeling, sedan 10 Vicks Homeline. Utvändigt som tvåa har vi nummer 8 La Habana Club. Vi har de här upp för passering 1000 meter med en av spelfavoriterna, nummer 10 More Feeling. Det står genom 70 på Toton. Vi har en tidsnotering för 1000 meter på More Feeling på 1.18,8. Vi har som fjärde häst på innerspår en bit ner nummer 7, Moonas Goal, följs av nummer 3, Thousand Miles. Markförlust på vägen har det varit även för nummer 12, Dame Ella. Vi har de här längre ner också, ska vi säga, att som sista häst finns nummer 9, Passion for Gold. Vi har de här med drygt 800 meter till linjen. Det är nummer 10, More Feeling, som leder loppet med utvändiga nummer 11, Volmer Chermer. Där bakom som tvåa i andra spår avvaktar nummer 8, La Habana Club. Invändigt om La Habana Club finns nummer 2, Glamour Cheval. Sedan 6, Vicks Homeline, 7, Moona School, lucka ner till nummer 3, Thousand Miles, 9, Passion for Gold. 1500 meter på 1.18,2. Vi har de här runt slutsvängen och det är nummer 10, More Feeling. Erik Adelsson ser ut att sitta på leken här med utvändiga nummer 11, Volmer Chermer. I rygg på ledaren 2, Glamour Cheval. Men nummer 10, More Feeling, har grepp om loppet och ser så gott som stenklar ut här när 300 meter är kvar. Det är angrepp från nummer 8, La Habana Club. Först in på upploppet i en klar ledning, nummer 10, More Feeling, som rycker undan. 10, More Feeling, har ett klart grepp och kommer att fixa favoritpengarna i lopp 6, V65, fjärde avdelning. Smått överlägsen mot mål, nummer 10, More Feeling. Ja, en säker favoritseger, More Feeling. Erik Adelsson tog initiativ och fick ledningen och avgjorde väl mycket av loppet där. Loppet kanske inte höll högsta klass heller. Med till andra plats såg ut att få nummer 11, mål med Skärmer, och så var det nog två Glamour Cheval. Preliminär ordningsfält 10-11-2 då. Det var ju tre lopp det här. Vi återkommer med det definitiva resultatet när vi kommer tillbaka. Innan vi gör det så ska vi titta på Axvallas sjätte lopp.